Håna, hur kan man äta så? Sa du inte Klas Bertil? Jag heter Margareta Pettersson. Jag är skådespelerska och även regissör. Ja, det är ju drygt 40 år faktiskt. Men du, vad är det frågan om? Något från Linus. Tre dygnen. Håna, det låter ju helt knäppt. Hur kan det äta så? Håna! Du, jag heter Alhagen. Det stavas A-H-L-H-A-G-E-N. 2 H. Håna. Burning flesh. Ja, det är en film, Burning Flesh. Mm. Vad heter den på svenska? Busken brinner. Ja. Men varför heter han Håna? När vi var på Vanadisbadet, jag hade ju guldbikini och guldsandaletter. Och så när jag skulle då köra mina repliker så märkte jag att filmteamet, de stod dubbelvikt och var tvungna att hålla sig för skratt när jag höll på där. Så det var ju kul. Plus att Gösta Ekman sa att mitt skratt lät precis som Lena Nymans. Jo, det var också jätteroligt och Kjell Bergqvist är en väldigt bra skådespelare. Och det här med godiset, det var faktiskt min idé. Det var jag som kom på att jag skulle äta godis. Det var ju bara det att Kjell Bergqvist, han norpade godis från mig mitt i tagningen utan att vi hade bestämt det. Så då tog jag ju tillbaka skålen och det blev ju bara bättre på det sättet. Hörde vad jag sa, då får jag säga det en gång till. Jag sa något enkelt, jag sa inte att jag ville hamna längst ner på samhällsstegen. Du har inte något ledigt fönster på ett sådant jobb eller något? Nej, det har jag inte. Något annat? Duscha, bless you for coming so quickly. Solveig, my darling, I'm always happy to help in difficult times and easy times and happy times. It's always a pleasure to come and visit you in your lovely village. Oh, it is lovely, isn't it? Oh. I can't bear to think I won't see it again. You know, I'm the one who made this colony possible in the first place. I've been coming since I was just a baby. I remember one time. Så många underbara minnen. Matt Damon, han sa oh, you did a great job liksom. Alltså de var ju så underbara. Regissören Alexander Payne, han har ju gjort Sideways och Nebraska och About Schmidt. Han jobbar bara med Jack Nicholson och de här, ja, George Clooney och de här höjdarna, gräddan. Alltså det var fantastiska människor. Och Matt Damon, han hade ju en jättestor, en huge trailer. Men min trailer var inte illa den heller, kan jag tala om. Den var lika stor som Rolf Lassgårds, minns han. Och sen hade jag ju en egen sminkös också. Och Alexander Payne, han ville ha frisyren precis så som jag hade på self-tape. Det var ju lite komiskt. Där i sminkös i vagnen då i trailern där sminkösen höll hus, där satt en bild på mig hemifrån. Jag hade bara satt upp med lite klämmer, så ville han att det skulle vara min sans. Och det sa. Det var ju en skådespelarkollega som tipsade mig om att Alexander Payne sökte kvinnor i min ålder till Downsizing, som filmen heter. Och så har jag ju då en sån kär väninna, Eva, som faktiskt hjälpte mig att filma det här i mitt sovrum med en Samsung för att göra lite reklam. Och den rullen eller den inspelningen, den self-tapen, den tog mig ända till Hollywood. Ja, det var ju underbart roligt och Maria Lundqvist är ju fantastisk skådespelerska. Och Sven Wollter såklart. Och det var jättekul att få göra 8 olika roller. Jag var ju tonårsmamma, jag var religiös tant. Och så var jag ju dejt flera gånger till Sven Wollter. Och det var ju inte fy skam, kan jag tala om.
Om man ska ta fram något roligt minne så var det ju min första inspelningsdag. Jag hade ju en jätteduktig sminkös till alla de här olika rollerna, olika peruker och allting. Så man kände ju knappt igen mig från alla olika roller. Och min första inspelningsdag, då fick jag en pizza i skallen. Så då var jag ju väldigt tacksam över att jag hade peruk, kan jag tala om. Ja, jag gör ju mina egna kortfilmer som jag då regisserar och skriver manus och spelar huvudrollen i. Jag har ju vunnit flera olika priser, bland annat i Polen på en filmfestival där och i Sverige. Så det gör jag när jag inte gör andra röstjobb och reklamjobb och kortfilm och lite av varje. Ja, låt mig tänka efter. Det är ju mycket alltså. Vad ska man välja? Jo, det måste ju bli underbara morrhår och ärtor. Håna, hur kan man äta så? Sa du inte Claes Bertil? Ja, vi ses. Hej på er. Hej, hej.